Som visar bra teknisk kvalitet där. Nu har han ju Castro Tejo med sig. Det är lite omvänt nu. Kan spela Castro Tejo. Och det gör han. Castro får en ordning på bollen. Ja, det får han. Och vilka dribblingar. Castro Tejo. Sebastian. Castro Tejo gör 2-1 för Hammarby. Det är ett drömmål. Det är ett magiskt mål. Det är en enorm prestation han gör här. Och Hammarby tar ledningen. Och alla i Hammarby-läget och Berhalter är långt ner för att lyfta vatten efter det här målet. Har du någon gång i ditt fotbollsliv gjort så där, Anders Andersson? Nej, jag tror inte det, även om jag tycker att du är magisk som spelare. Kolla här. Fantastiskt gjort av Schuller som tar löpningen och det här är hyfsade fötter, va? Och så iskallt lägger in den. Det är ett väldigt vackert mål. Väldigt, väldigt bra löp.